Nej, jag kommer ju få vara med här och förhoppningsvis med den kunskap jag har hjälpa till att försöka utveckla skidåkarna. Mycket är väl att komma in med lite nya influenser då, som jag har tagit med mig, komma med lite nytt in i skidåkningen. Exakt, vi har ju tidigare sett dig framförallt inom ishockeyn. Du har varit fystränare i Skellefteå, även arbetat med Charlotte Kalla här under en period. Hur kommer det sig att du nu tar steget hela vägen in då i landslaget? Nej, men det vi delvis är väl kanske resultatet som vi ändå har haft med Charlotte, samarbetet Magnus och jag och henne då. Och har gett mig ett intresse. Jag har ju fått en nyfikenhet mer och mer på skidor och känner att det finns mycket utvecklingspotential. Och se att det kanske har lite tankar och idéer som ser ut att funka mot skidor. Så det är det som har inspirerat mig rejält här på slutet och gjort att jag tackar ja till det här. Kan du säga någonting om vad är det för bitar du har plockat in i skidåkningen? Nej, men skidåkningen är ju under utveckling. Tycker jag går ganska snabbt i utvecklingen, tycker jag, sista åren. Det går fortare, det är mer inslag av hög intensitet, anaeroba inslag, blir lite mer styrkefaktorer. Så det är där jag tycker att det finns en utvecklingspotential och smyga in med lite nya grejer då. Det har varit ett svårt beslut att lämna ishockey. Ja, men det har varit det så länge och det har varit så stor del i mitt liv där. Men man kommer just nu känna att det är en rejäl nytändning och man måste som hela tiden på den här nivån försöka hitta saker som triggar en och driva en framåt. Så det kändes helt rätt utmaning just nu. Kommer vi få se dig ute på skidor i samband med tävlingarna nu eller kommer du hålla dig inne i gymmet? Nej, jag håller på att köra för fullt här på rullskidbandet hemma. Nej, men jag kommer vara ute. Det är tanken. Jag ska vara ute på så mycket jag kan, absolut. Och till sist, hur stor del har Charlotte själv i den här lilla värvningskuppen? Nej, men det tror jag ju att det hade vi löst ändå, oavsett eller inte. Även om inte jag hade gått in i landslaget så hade jag löst det samarbetet ändå. Så det här är ju helt enkelt att jag känner att det ska bli otroligt kul att jobba med ännu fler individer och se om tankarna och idéerna jag har kan hjälpa till och bidra redan duktiga åkare och bli ännu bättre.